Jag heter Jasmin Cederqvist och jag håller i det här projektet som heter Ung SciShop på uppdrag av Arna. Hur ska man kunna väcka barns förundran och nyfikenhet och intresse för någonting som man tar för givet? Naturen, vattnet, luften, näringen i jorden och hur ekosystem fungerar. Att det är en utmaning. Men att det också är en härlig utmaning för att det är barnens frågor och tankar för framtiden som är viktiga. Eftersom det är de som kommer att beröras av framtiden. Och vet ni, vad äter gräs för något då? Vad äter gräs? Vatten. Linnea? Sol, precis. Så växterna, de är så finurliga. Så de äter inte någonting annat som djuren gör, utan de tillverkar sin mat själva tack vare solen och vattnet. Och var kommer vattnet ifrån då? Sambanden i naturen är fascinerande och komplexa och allt i vår värld hänger samman. Ja, då kommer nedbrytarna. Då kommer nedbrytarna, vad är det för några? Nerbrytarna. Tagge. Maskar. Och tittar man på en sån här så har man ju ett helt ormbunksblad här. Men tittar man med magiska ögon så ser man att ett sånt här ser likadant ut som hela bladet. Ser ni det? Och när vi ska jobba med landart, kommer ni ihåg att jag berättade att då blir det ju som att rita och måla, fast vi har inget papper och ingen målarduk. Och vi har inga penslar eller kritor eller färg som vi kan använda. Utan vi ska använda det som finns och de färger som finns. Det finns så mycket att upptäcka, utforska och upptäcka. Och det är så spännande hur allting hänger ihop. Och jag tänker att vi alla är liksom utforskare. Vi samlar på intryck, vi samlar på minnen och naturföremål. För att egentligen så är ju frågorna mer intressanta än svaren. Att kunna ställa frågor. Att inte bara lära in svaren utan till. Utan att faktiskt vara så här nyfiken och utforska. Och att det är en väldigt bra början till ekologisk medvetenhet och ekologisk känslighet. Att bry sig om det som finns runt omkring och att förundras. Jag tänker att om man förundras över någonting så vill man ju gärna ta hand om det. Och vara rädd om det. Men att det också finns någon slags förståelse för hur saker och ting fungerar. Gör att man också kan förundras att det faktiskt fungerar. Så att är de formade som små skålar så kan de ju samla vatten. För de lever av olika saker och de har olika behov och de hjälper varandra på olika sätt.